Hej och välkommen till Paulens check. Idag ska jag göra torsk. Jag har varit på min favoritaffär igen. Ålgräns fisk. Vilt och fisk. Torsk har jag köpt. Jag vill ha kin på. Fantastisk service. Kanonfisk. Och jag såg något väldigt intressant där. Som jag aldrig har tillagat och jag blev jättesugen på. Amandes äter de musslor. Så jag ska se vad som bara trillar ur hjärnan mitt. Men någonting kommer jag att komponera. Potatis kommer jag ha, pressad potatis och fisk. Nu sköljer jag dem ordentligt med vatten och har salt så den får öppna och kommer all sand ute. De ser jätteläckra ut. Kolla. Ha, häftigt. Det ska bli kul. Ska, ja, intressant. Jag har hackat en banan-charlottenlecke och 3 vitlöksklyftor. Ska göra mina gulliga musslor. Och lite olivolja i pannan min här. Så. Så in med lök och vitlök. Fräsa lite, sen in med musslor, ska fräsa lite, in med musslor och salt och vitpeppar. Jag ska steka torsk, så jag lägger lite olivolja längst ner i fatet, vitpeppar, just det, jag kom på, jag måste fylla på den är tung. Salt tar vi då, så tar vi vitpeppar sen. Så. Och jag lägger min kin neråt. Så. Nu är pepparkorn fylld. Det går mycket, mycket bättre med peppar i. Den var helt tung. Så. Den krånglar lite när man fyller på nytt. Det brukar jag jäklas med mig. Så. Och så lite mer olivolja. Och olivolja kan också dags att fylla på. Då vet man att man lagar mycket mat. När det tar slut saker och ting. Så. Och jag ska steka dem. Med mycket smör. Börja med det sida först och så kin till slut. Fast många börjar med kin först, men jag vill ha kin till slut. Så, nu har jag sköljt och haft mycket salt och bit vatten flera gånger. Så att sand ska komma ut. Men ja, jag tror att det inte helt borta allt, men det är så gott som. Så. Häller på vitvin. Så jag får koka dem i princip i vitvin. Jag kommer inte använda något vatten. Och sen kommer jag i en tesked salt. Vitpeppar kommer jag också i. Och sen stänger jag och låt dem koka i 10 minuter. Kommer det vara.
oljepanna är fylld. Och nu är det dags att göra en, jag vill ha en tomatsås till att lägga torsk på. Så jag kommer att hacka lök, vitlök och kommer att lägga i tomat i sepanna och så lite vin, vitt vin och gör en god sås där jag lägger därefter min torsk på när jag är klar med den och fått en fin stek. Så nu är olivolja varm, lök hackad och vitlök. Pressa här. Och sen har jag faktiskt tagit mutti pizzasås. Jag ska testa. Det kanske är dumt att testa det när man ska äta middag också. Men det har gått bra hittills. Och det är kul att testa. Jag är inte rädd för. Så jag kör det tomatsås. För det är lite mer, det är basilika och det är oregano och det är lite mer smak. Så jag tror det kommer att passa alldeles utmärkt till min torsk. Så jag kommer att lite vitt vin i. Som vanligt, jag brukar hälla i burken så att den får ta bort de tomatrester som är kvar. Så. Och sen får den koka här med vitt peppar och salt kommer jag lägga i. Så. Nu och smör smält så lägger jag på torsk. Och den hade jag framme så att det var rumstempererad. Så. Ganska mycket smör. För jag kommer att mata på med smör sen. Så den får koka in i det. Jag la tomatsås längst ner i tallriken. Torsk på. Tar jag potatis. Potatis där. Tar lite dillkvist och lägger på så. Lite till där. Jag är nöjd. Och nu tar jag mina musslor och lägger på här. Så. Och så. Så. Och då var det torsdagsmiddag serverat.